Välkomna till början utav 1900-talet. Ja, här är hon, maskinen som går utav sig själv och drar vagnar längs två smala skenor utav svenskt stål. Det är alltså ett ånglokomotiv. Kraften i den får vi att ånga som framställs genom att vi upphettar vatten med glödande stenkol. Lokförarens plats det är till vänster och där till höger får eldan hållas när han inte sköfflar kol vid segan. Pådraget är reglaget som styr mängden ånga. Omkastaren styr ångan till cylindrarna och med den väljer man ävenledes fram eller bak. Och med det här reglaget bromsar den genom att släppa ut luft ur bromssystemet. Nu får ni hålla i er för nu ska det bli åka å. Eftersom sikten inne i hytten är synnerligen begränsad. Eldaren har till att avläsa ångtrycket och för att farten ska bli jämn måste han i god tid lägga på extra mycket kör inför varje handa bocker. Framförandet är hela tiden ett samspel mellan de tvenne reglagen, pådrag och omkastare. En får passa tiden mellan stationerna så gott den kan. Och sen när det gäller säkerheten då, det är allt sina dagar. Är banvakt med sjöflagg, det betyder stopp. Och det är natur att det finns badvakter som håller ordning utefter linjen. Säkerheten inom järnvägen den är mycket viktig. Fast den måste allt ha vår Herre med sig om allt ska fungera. Och snart kommer allt det elektriska med en utveckling som bara kan en drömma om. Nu åker vi in i mitten av 1900-talet. Vilken är det? Järnvägens kanske mest klassiska lok, V-loket. Det kommer att användas långt in på 80-talet. Elektricitet genom kontaktledning. En energi som är mycket effektivare än ånga och kol. Här bakom hör vi lokets luftpump pumpa in luft i bromssystemet. Man sitter fortfarande på vänster sida av köret. Till höger har lokträdd sin plats. Det är han som tidigare var eldare. Vi är skyddade för väder och vind men har ändå perfekt sikt. Pådraget som reglerar farten har formen av en vev. Om vi släpper veven nödbromsar tåget. Och så bromsreglaget. Och här kan man se hur mycket energi som finns i kontaktledningen och hur mycket som vi använder. Jaha, där har vi tågklareraren. På minuten som vanligt förstås. Då får jag avgångssignal då, luft in i bromssystemet, bromsarna lossnar och så pådrag. Loket drar förstås med ström i starten. Sedan kan det rulla långa sträckor med väldigt litet tillskott av energi. Nu på 50-talet kan vi hålla riktigt höga hastigheter tack vare modern precisionsräls.
Järnvägen har numera ett omfattande signalsystem. Det lyser rött på långt håll vid infarten till en station. Och nu är den riktigt stora konsten att kunna bromsa tillräckligt snabbt men ändå mjukt. Bromssträckan kan ibland bli betydligt längre, som på hösten till exempel, när det ligger löv på rälsen. Hej! Järnvägens idé är oförändrad. Stålhjul mot stålräls ger ett lågt rummotstånd. Ja, vilket innebär att tåg drar med ganska liten energi jämfört med bilar eller flyg. Dessutom så drivs dagens ellok med miljövänlig grön el. Jag jobbar som förare i X2000. I och för sig ensam, men i en helt annan miljö än i gamla tider. Fartreglaget liknar mest en joystick och det så kallade dödmansgreppet har ersatts med en pedal. Loket har flera bromssystem. I högre hastigheter använder vi i första hand elbromsar. Och så har vi ATC-systemet förstås. Låt oss säga att om jag som förare till exempel skulle missa någon information så tar systemet över och tåget bromsar sig själv. Det kanske mest utmärkande för X2000 är att tåget lutar i kurvorna. Ny teknik gör att vi kan köra i 200 km i timmen. Och nu går det så fort att man ibland knappt hinner se signalerna. Särskilt i dåligt väder. Och det är här ATC:n kommer in i bilden. Där kom en förvarning om nästa hastighetsnedsättning, 70 km i timmen. Och när den siffran börjar blinka, då är det dags att bromsa. Vi reducerar farten och bromsar. Och så småningom kommer vi då ner i våra 70 km i timmen. Ja, hur fort kan man då köra? Nu är högsta tillåtna hastigheten i Sverige 200 km i timmen. Men på andra håll i världen kör man i 300 km i timmen. Det snabbaste man har kört med vanligt tåg är över 500 km i timmen. Och vem vet hur fort det kommer att gå i framtiden? Välkomna tillbaka till Sveriges järnvägsmuseum. Utgången är framme till höger.